Hej och välkommen tillbaka till Skäggfobi. Idag ska jag och Joss Dank, jag vet inte riktigt vad vi ska göra, Joss. Inte jag heller. Jag är den här lilla ungen. Jag ska ta koll på Joss. Jag ska döda Joss som är en mormor, farmor. Alltså, vad är detta? Alltså, det är så sjukt. Det är så sjukt. Ungen är så ful. Jag vet inte ens vart du är någonstans. Alltså, skämtar du? Går jag så här sakta? Går jag inte snabbare så här? Nej, tydligen inte. Det står task, kill your grandmother. Vad har du för task? I want to pick some of my flowers in the backyard. Ja, ah, då måste du gå ut. Ute och nerför trappen eller vart du nu är. Och ut utomhus och plocka blommor. Jag kanske inte ska säga det till dig. Jo. Jag fastnade. Gjorde en kullerbytta under skrivbordet. Alltså, skämtar du hur slö hon är eller? What the hell? Spring, ung jävel. Jag kan spanka. Oh my god, jag dör. Nej. Varför är mina vapen? Vart är mina vapen? Träffar jag dig med kniven förresten? Nej. Jo, du har träffat lite tror jag. Fan, another knife. Let's go. Hello, granny. Såg du i fönstret? Nej, det gjorde jag inte. Alltså, hur slö får man vara, ärligt talat? Du är ju så snabb, jag har en kniv i ryggen. Back pains deluxe. Alltså, jag vet inte ens vad man ska säga om det här spelet. Ska man göra... Det finns ju inget att säga. Ja, men det här är ett spel som är ju si och så. Alltså, det är så sjukt. Jag ska göra quest. Ja. Du ska typ plocka blommor i trädgården. Jag ska ta koll på dig. Jag har en kniv i bröstet med. No. Jag kan inte hoppa. Jag kan inte... Alltså, gud. Du kan bara gå omkring. Åh, herregud. Vad är det? Vart, Joss? Du. Jag ser ut som en jävla igelkott. Jag har två knivar i ryggen. En i ryggen och en i magen. Vad fan är du då? Ja, det... Nu ser jag. Du hittar tasers ute alltså. Ja, jag kan hitta det både inne och ute. Granny. Ja, men detta är ju så sjukt. Hello, granny. Ja, men det tar ju... Det tar as lång tid att plocka upp dem här ju. Ja. Åh, 45 minuter att ta sig fram då. Nej! Åh, jag kastade. Men hur mycket hittar du? Jag tänker att jag ska ha lite tid liksom. Ja, men jag har ju glasflaskor och allt möjligt där. Mitt i huvudet. Och hon bara... Du träffar mig. Jarro. Det är rätt lång range på den här jackan alltså. Ja. Det är skitsek och chargea med att kasta mungen också. Where you going, granny? Where you going? Nej! Alltså... 9 HP. 9 HP. Har du det? Nej, du. Ja. Jag tror inte jag kan dö. Jag tror att du måste göra dina quests för att vinna. Alltså... Nej, du healar! What? Japp. Yep. Oh, dörren rätt i ansiktet. Nej! Åh, oh, min herregud. Alltså... Ah! Vad gav han? Aj! Alltså, jag kom ingenstans. Jag gillar att det lät. Jag har låtit så hela tiden.
Nice. Oh, no keys left. Nu jäklar. Kom här, skitunge. Mormor Jaws. Vart tog den där? Den träffade kanten på väggen precis. Ah, no. I bakhuvudet, huvudet sitter fast i ugnen. Aj. Nu jäklar. Ska du få. Alltså jag orkar inte med detta. Vad är detta för konstigt? Ja men vad är det för sadistunge? Jag kastade mig själv i huvudet. Snyggt. What? Jag behöver gröna piller. Jag hittar inga gröna piller. Det är hennes dementia pills. Hur missar ni? Ja, det vet du. Kan du också kasta? Ja. Jag har börjat inse det nu. Aj. Och så fastnar man bara. Och dör. Så ligger det blod och grejer på soffan. Du är ju så jävla snabb, unge. Rätt i handen. Nej men hur är det miss? Miss. Åh, vilken save. Vart är du? Tog du vägen? Inte jävla hammare. Skynda, ladda upp. Nej. Du hittar hur mycket grejer som helst. Kan jag plocka ur knivarna ur din rygg? Jäklar vad jag flög. Oh my god, alltså. Rätt ner på trappen. Oh Jesus, vad du flög. Kom igen, mor. Jag ser dig landa där borta. Yes. Och jag hittar piller. Nu vet jag vad vi måste göra. Vad du... Nej, need more energy to kick. Mormor sprintar. Nej, det där var din grej. Oh my god, alltså. Det här är det sjukaste någonsin. Ja, det är så sjukt. Det är så sjukt. Nej! Nej. Unge jävel, upp med dig. Spring, mormor, spring! Vart du vägen? Fan vad du försvinner snabbt. Ibland så. Nej, så du kissar där eller? Ja, det låter så. Nej, jag fastnar i bordet! Nej! Leave me alone, grandma! What? Kom igen! Plocka upp den! Ah. Ja, men jag kan ju inte plocka upp den där uppe! Nej, du sparkar mig! Upp med unge! Nej! Jag sprayar något! Hjärta på mig! Vad händer? Oh, jag dör alltså. Vad är detta? Vem fan kom på det här spelet? Åh nej! Aj jävlar! Åh, kickar du mig igen? Men du har ingen HP eller? Nej. Det har jag inte. Headshot. Jäklar. Aj. Fantastiskt. In i TV:n med dig. Åh jävlar. Nej.
Yes! Jag hade precis fått upp min kick! Upp för trappen! Och ner igen. Kom här, skitunge! Alltså, jag orkar inte. Vilken jävla relation de här har alltså. Ja. Du alltså, rushade. Lyckas du att träffa mig? Nej, jag gjorde det. Jag såg att du rushade iväg där. Ja. Mormor fick fart på... Vad är det här? Nej! Nej, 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 jag fastnat! Nu så. Alltså jävla mormor, vad har hon sina jävla plantor någonstans? Oh my lord! Nej, du såg mig! Yes! Yes! Alltså detta är det sjukaste spelet någonsin. Oh my lord, och jag tror att man kan vara fler än så här också. Jag tror att man kan vara fler. Oh my god. Tack så jättemycket för att ni har kollat på det här. Jas kommer lägga upp en video på sin kanal när du spelar mormor. Yes. Och ja, kolla in den. Det här var fan det sjukaste spel jag har spelat. Och det ska ju tilläggas att du lägger upp en video på din kanal också när du spelar Grandson. Yes. Skitunge. Vill ni se mer på det här? Lämna en kommentar. Det finns fler banor faktiskt. En till bana. Än så länge. Så det kommer fler. Early access, you know. Oh yeah. Tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte tumme upp allihopa. Hej då! Hej då!